Jag är här nu. Tjena Hasse. Ja, Jola. Ja. Shit alltså, jag är värsta sugen på fight. Jag med alltså. Du med. Ja, men jag ringer han. Jola. Gör det. Ja, tjena. Är du en jävla fjolla alltså? Du kan fan inte kaxa här nu. Du kommer inte tunnel, du ska fan ha stryk. Vad är det? Ja, stryk. Hej då. Se mitt fokus allt på glädjen. Alla känner alla, gör den trygga atmosfären. Häng med till frisören där George fixar min fade. Och sen till Green Hill som till och med döpt en pizza efter mig. Nostalgiskt för gamla tider skriver jag det. Ser mig själv i barnens ögon som bara glider omkring. Var? Här ska vi vara. Nej. Här ska vi vara. Okej, här ska vi vänta. Superior. Vad fan är det? Jag vet inte. Klockan är fan 10:10 alltså. Oj, där kommer de! Hej, de är där. Gör något då! Jag vet att de är